Uppgift nummer 21. Ett företag ska tillverka 100 000 små lådor. Vi ska veta där. 100 000 små lådor. Lådor. Okay. Med volymen. De ska ha volym. Är 600 kubikcentimeter. Oj, centimeter är det. Lådoren ska ha formen av ett rätt block med en kvadratisk basyta. Så det ska vara basyta. Som är kvadratisk. Så säger vi. Materialet till basytorna kostar 1000 kronor per kvadratmeter. Till sidorna 600 kronor per kvadratmeter. Och till locken 800 kronor per kvadratmeter. Vad kostar material till samtliga lådor om de ges? Okay. Måtten 10 multiplicerar med 10 multiplicerar med 6. Så har vi i A där då. 10 multiplicerar med 10 multiplicerar med 6. Okay. Höjden då. Så det betyder att om vi har 1000 sådana, den här kostar 10 multiplicerat med 10 kvadratcentimeter är lika med 100 kvadratcentimeter. Hur många behöver vi? Om vi har 1000, 100 000 behöver vi. Det blev 1 miljon. 100 000. Så får vi 10 upphöjt till 7 kvadratcentimeter. Och vi behöver omvandla den till meter. Så har vi 10 upphöjt till 2 kvadratcentimeter. En kvadratmeter motsvarar 100 gånger 100. 10 upphöjt till 4 kvadratcentimeter. Så den går, så har vi bara 10 upphöjt till 3 kvadratmeter, alltså 1000 kvadratmeter, så har vi 1000 kvadratmeter multiplicerar med, bara för basytan, 1000 kronor per kvadratmeter, så det skulle kosta 1 miljon. Kronor. Ska vi titta på sidoytor, så har vi 2 sidoytor där, eller 4 till och med, som har arean på den sidoyta. Ytor, säger jag nu då, så har vi 1, 2, 3, 4, 4 stycken som har arean 6 multiplicerat med 10. Alltså den här ytan. Den här ytan. Så. Det finns 4 sådana. Kvadratcentimeter. Så har vi 60. 240 kvadratcentimeter. Om vi ska tillverka 1000. 100 000. Så har vi 240 kvadratcentimeter. Multiplicerat med 1000. 100 000, förlåt. Och vi vet redan att 10 upphöjt till 4 eller 10 000 kvadratcentimeter motsvarar en meter. En kvadratmeter. Så den här är egentligen 10 upphöjt till 5. Så har vi den går och den med. Så har vi 240. Multiplicerar med 10 bara nu då. 5 minus 4 kvadratmeter. Så har vi 2400 kvadratmeter multiplicerar med. Hur mycket kostar det för sidoytor? 600. 600. Kronor per kvadratmeter. Så hur mycket kostar det? 24 gånger 6. Där har vi 4 nollor. 1,
2, 3, 4. Och sen 4 multiplicerar med 2. 144. Så 1.440.000 kronor är det. Nu det bara det nästa nu då. Locket. Så locket har samma sak som basyta. Så är det basyta som är 100 kvadratcentimeter multiplicerar med 100 000 multiplicerar med en kvadratcentimeter, nej, 10 i 4 kvadratcentimeter är motsvarar en kvadratmeter. Och sen multiplicerar vi direkt den nu. Hoppas att ni ser det. Man multiplicerar direkt det med hur mycket kostade. Det är också 800. Nej, inte också. Det var 1000 det första. Kronor per kvadratmeter. Så den blir 1. Den blir 1. Så har vi. Har vi 10 upphöjt till 5 där. 10 upphöjt till 5 också. Så den här blir. Har vi 10 upphöjt till 2. Multiplicerar med 10 upphöjt till 1. Multiplicerar med 800 kronor. Vad blir det nu då? 8 multiplicerar 8 med hur många nollor? 1, 2, 3, 4, 5. 800 000 kronor. Och totala nu då? Oj, oj, oj. Har vi 1 miljon? Har vi 1.440.000 och vi har 800.000. Fyra, 12, 3.240.000 kronor eller 3,24 miljoner kronor.